här låten handlar om alla så kallade brunkorter som börjar dyka upp igen. Fascisterna marscherar igen. Gamla tider kan komma tillbaks, min vän. De svaga de likvideras. Du måste öppna dina ögon och se. De aldrig var som en i Tyskland 33. Fascisterna propagerar igen. Lagarna dikteras av min vän. De äldre de minns då det som händer och kan hända nu. För känslan nog inte i nummer 47. Det läser du om förintelsen, min vän. Du säger något sånt kan aldrig hända igen. Du har korsen som symbol. Gjorde man av människor tvål. Det som hände då kan hända i år. Du vaknade upp för sent, min vän. Över natten har de tagit makten igen. Fråga vad som ska hända nu. Men dina frågor får inga svar. För nu är det du som står ensam kvar. Добрый вечер. Это сообщение из Ленинграда. Gator har fått en ny bokill. Tiggaren hostar avgas från en BMW. En kvinna i en tvåa mönstrar unionens fall. Den dagen låste hon sin dörr och hennes ut blev kall. Men hon gick ut på sin balkong för att kolla vad fan som hänt. Och hon tog på sig sin rock när hon kände att vinden vänt. Gazprom prospekterar i träsk. Samma drabbade till broder i dyr. Krämt skålar och en riktig ljud. Sen de gick efter för olje och vin. Leningrad skyline står där bakom dig, kamrat. Fast dagar reviderat så kommer sen skriken. Gator har drabbats av en jakt på guld. Det stinker blod och mord men inte ett spår av skuld. Det är trendigt att vara rik och det är fashionabelt att vara känd. Det är lika skönmålat som bäckar i en förortsgränd.
kan vi inte höra någonting igenom de här, men vad är ett statement? Ska vi se. Fan, ni ser inte min jacka. Fan också. Vänta. Riktar den lite. Så, nu ser ni den. Jag kan inte ha på mig det här jättelänge. Det är bara ett statement. Och så här, ska högern hålla på? Då kan jag hålla på också. Tramsa. Welcome to Kursk. Oh, fy fan, det här blir varmt. Vänta. Hej mina vänner! Hej! Idag ska vi prata om saker, tänkte jag. Typ, kanske. Möjligtvis. Oj, Jonas. Oj. Och jag vill inte ha den där lampan rakt på kroppen, för att då kommer jag koka ihjäl. Oj, vad högern har begått idag. Så jag jobbar fortfarande, jag går på semester imorgon. Men du vet, jag har fortfarande tid för lite Twitter. Mellan maskbyterna och allt det där. Det har hänt en del. Vi har lite högertwittrar som bara skjuter sig själva i ansiktet och bestämt sig för att gå mask off. Och jag sa... för några veckor sedan i alla fall så sa jag att går de mask off, då går jag mask off. Eller alltså inte mask off, jag går fullt ut. Så det är därför ni fick introt ni fick idag. Det vill säga ni fick Karta 77, ensam kvar och sen en svensk tiger, Leningrad Skyline. För jag tänker att vi kör nu lite. Jag är lite klar med dem. Ja, det är USA. Fan vad häftigt. Jag ska poppa upp chatten. Vänta. Och det borde vara fönsterkälla 4. Det ska vara det. Förlåt. Det är jag som är... Jag råkade sabba där förut. Det var ju idiotiskt. Så. Ja, så högern har begått idag. Man bestämde sig för att varför låtsas längre. Och tyckte att det var rimligt att bara begå, helt enkelt. Om någon har en annan uppfattning om vad som hänt idag så säg det. Men jag tror inte ni tror inte det finns någon annan uppfattning direkt. Ska stänga ner den där bank. Så. Har varit Connecticut. Flyger hem imorgon. Fan vad härligt. Fan vad härligt. Jag undrar dig. Att du har fått uppleva USA. USA är kul. Då ska vi se. Jag tänkte att vi går in på Christer Thelin. Han är en före detta domare. Han är en moderat.
Om man kan kalla honom där längre, jag vet inte. Han är dum i huvudet i alla fall. Christer Thelin har begått idag. Vad jag har fått till mig i alla fall så sitter Mr. Thelin, före detta domare i svensk rätt och före detta domare i Haag, bland annat tror jag, om jag inte minns fel. Bland annat för beskydd av mänskliga rättigheter. Vilket är, vi kommer inte ha lärt honom någonting. Han har begått idag på ett väldigt udda sätt. Vi har hade drygt 37 grader i Linkeboda idag. Lite svettigt. Ja, jag hade det också svettigt idag. Vi ska kolla på det här. Vi kan... Här är jag. Yay. Det var, det här var igår. Men jag jobbar ju så här då. Så jag har också haft det lite svettigt idag faktiskt. Kan vi säga. Vi river en ett golv i en gammal skola. Det ligger som en... Där är ju renat. Men det har ju en gammal utjämningsmassa här som är fylld med asbest. Så det var lite varmt idag. Men vi ska gå tillbaka till Christer Thelin, för Christer Thelin är unhinged. Och jag vet inte hur mycket ni vet om Christer Thelin. Jag berättade precis lite om att han har varit domare bland annat i Haag. Han bor tydligen i Frankrike nu, så då kan han ju sitta och radikalisera sig själv över en jävla croissant eller en jävla snigel eller en jävla, jag vet inte, jag orkar inte ens vara rasist mot fransoser, det är inte deras fel. Men jag tänker att vi kanske ska prata lite om vad det är han säger idag. Det är väldigt få gånger som svenska opinionsbildare som Christer Thelin går ut med aktiva uppmaningar och dödshot. Så jag tänker att det kan vara värt att gå in på det lite. Christer Thelin, han har inte tagit bort den här tweeten än, ska vi komma ihåg. Han har flera timmar nu. Han postar det här 10:30 idag. Så att... Han kan inte ens hävda bakfyllet twittring liksom, utan det, antingen är det fyllet twittring eller så är det bara det han tror på. Ni väljer själva vilket. Han skriver i alla fall: man bör inte kommentera folks utseende, ej heller politikers. Okej. Men med sina stickande ögon och gälla röst påminner Märta Stenevi om en annan apokalyptisk predikant. Låt vara från medeltidens Florens. Savonarola, jag är rätt säker på att han har stavat det fel. Han slutade som bekant hängd och bränd. Måde ej bli hennes öde. Ta bort den där meningen. Du behöver inte ha den där. Och som Emma Persson skriver: varför skriver du så hemskt om en annan person? Det här är hemskt. Han säger att jag hoppas inte att det händer dig också. För förr har vi bränt folk. Det han gör då. Kör lite plausible deniability på den där. Konceptet. Älskar dig. Jag vet inte om du kollar på den här streamen. Men älskar dig. En boomers i Minecraft. Fast är det det? Alltså grejen är så här, i Minecraft kan man åtminstone hävda plausible deniability för att du just skrev i Minecraft. Jag tycker det är lite jobbigare när man väljer en historisk referens. Jag brukar vara lite mer försiktig med dem. Om jag kan jämföra en person med något väldigt specifikt i historien,
Du kanske jag tycker saker om den personen som är lite för kanske inte ska nämna det. Jag vet inte. Åh, jag önskar att du gjorde som Perpetua. Ja, vad gjorde Perpetua? Hon tände eld på sig själv och dog. Ja, precis. Det är väldigt så här. Och just att jämförelsen är så specifik tycker jag är lite extra vidrig. Vi ska kolla lite mer på... Mårten Schultz på att det här var osmakligt och därtill elakt. Sök hjälp. Aron Flam, du är ful på insidan. Du ser ut som en påse skridskor. Ska jag citat-tweeta den kanske? Vi gör det istället. Jag vill ha lite clout på honom. Ska han hålla på så ska han fan få känna av det också. Så. Mängder av människor vi känner där skriver. Liksom även Anders Persson. Anders Persson kan vara rätt. Men du vet, även han är lite what the fuck. Wow, dude. Han fortsätter dock. Alltså, jag tror inte att det här hindrar Mr. Christer Thelin. Han är han sitter i Frankrike så han behöver bry sig. Han drar till med en tweet som är oroväckande. Behövs inga kommentarer. Vi kollar på den här. Uppgift från Lokobar. På ett diskret sätt publicerar denna bild med en text som får läsaren att associera till handlingskraft, glädje, stabilitet och tillit utan att för den skull upplevs som allt för tydlig propaganda. Det gäller bara oss mediekonsumenter att väcka känslan av det här är vad jag vill ha fyra år till av. Grund till kärlek, massor av kärlek och godhet i mängder. Och så är det Märta där då. Hjälp! Okej, så hon såg kameramannen och kollar in i kameran. Då brukar bilderna bli så här. Amanda Sokonicki, hon jobbar på DN tror jag. Ja, DN. Christer, vad händer med att hålla stilen? Mot MP är alla medel tillåtna. Det här är ju då vad jag kallar för uppvigling. Som jag vore miljöpartist när vi går ut i valstugorna och sådana grejer. Så hade inte jag gått ut i valstugorna utan statligt beskydd. För det... Det han gör är ju, så han ber ju. Men han säger bara, då ska vi komma ihåg att han har jobbat inom svensk rättsväsende. Så det gör ju också att folk ser lite mer legitimitet i det han säger. Och när han säger att alla medel är tillåtna, folk kommer svara på det här. Det här är ett call to action. Och jag vet att jag var lite dålig på det innan idag, eller innan de senaste streamsen, men jag tror att jag verkligen måste börja peka ut såna här call to action som folk gör. För de är insane alltså. Dessutom så rullar jag på en annan grej idag. Jag funderar på om inte såna här grejer kan skada barn. Det vill säga att
du har en radikaliserad förälder och så skickar du barn till skolan med de här radikaliserade åsikterna. Så har du barn på skolan som kanske, när du vet, du närmar dig kanske 14-15 och börjar bilda dig en politisk profil och att du blir miljöpartist, och då blir du måltavla för eventuella unga radikaler. Och det är farligt. Jag menar, jag älskar unga radikaler, oavsett om man är vänster eller miljöpartist eller, du vet, liberal. Man ska vara ung och radikal, oavsett vad det är man kommer ifrån. Det gäller även konservativa och alla de där också. Man ska vara ung och radikal, man ska vara lite vass i käften och sådär. Vore ju synd då om det är, om du är MP, att det kanske innebär att Christer Thelin just har utmålat dig som en måltavla i skolmatsalen. Men det är där vi är. Jag menar, han backar ner från det här lite. Han tänker att var jag för hård igen? Nej, nu var jag så där dum och skrev lite för hårt igen. Jag kan också göra det. Och då måste man ju pudla. Hur pudlar då Thelin? Vi gör en omröstning. Hur pudlar Thelin? Ska vi se, jag borde ha det här. Vänta. Vi gör en omröstning. Ny. Hur pudlar Thelin? Nu ska vi se. Okej, vi lägger den här och så gör vi 3 minuters vote på den. Jag svarar inte för jag var med under dagen. Ja, folk kan. Så folk får vara med och rösta lite. It's a boring name, tack för att du följde mig för 3 dagar sedan. jag såg bara att de var nya. Det är varmt så jag håller på att gå så här. Men jag tror inte jag kan sätta igång luftkylaren just nu, för jag tror att den kommer låta sig in i helvete för er. Jag har inte fått några XLR-kablar än i posten, så jag får sitta med det här jävla headset. Micken fortfarande. Vi får se vad resultatet blir i alla fall. Jag kommer leta upp det då. Max bara kingar. Ska du komma till dekonstruktiv kritik eller? Nej, men du vill ju inte komma till Max podd. Varför skulle han åka gå dit och göra medialt självmord?
Jag vet att ni är många som följt med under dagen, så jag vill inte köra helt fritt, men det är väl ett par som har följt med. Ja, det är några sekunder kvar på pollen, vi väntar på den. I övrigt, mina replikaskallar hade fastnat någonstans på vägen, dock hade de som har gjort dem har löst själva kloggen, så jag borde få dem något försenade. Kolla DM på disk. Ja, jag kollar det efter resultaten. Så jag har delat upp allting nu så jävla mycket. Jag kollar det alldeles strax. Jag försöker bara... aldrig sätta mätare, det går så långsamt. View results. Häng och bränn ändå. Då ska vi kolla om det stämmer. Vad gjorde Christer Thelin? Vi gör så här. Vad gjorde ni som röstade på häng och bränn ändå? Ni får den här av mig. Så, ja, det är det han har gjort. För det han gör är att han tar tillbaka sina kommentarer om utseendet. Men jämförelsen med den apokalyptiska fanatiken står kvar. Så han, han tar ju fortfarande inte tillbaks häng och bränn. Nu ska vi kolla vad du har skickat i DM. Intressant. Det var intressant. Väldigt intressant. Men i alla fall, så det som händer efter allt det här, det är att Märta tweetar om det Christer har gjort. Och hon väljer då att folk som hon inte vill ska kunna svara, inte kan svara. Och där får jag också gnäll för. Men jag känner ju lite så här att... jag vet inte hur jag skulle känna om någon precis hade sagt åt mig att jag kanske skulle bli hängd och bränd. Jag tycker det är okej att hon skärmar av. Känner jag. Personligen, det är helt okej. Tack Nosse. Väldigt intressant information. Vi ska gå vidare på det här då. Det finns lite udda saker med hans konto, ja, men... vad fan är han heter? Christer Thelin, han heter ju det rakt av, ja. Då ska vi se... mm.
där var en udda grej. Är det där? Jesus. Okej, jag drar upp det på skärmen lika gärna. Vi har Tellins då Social Blade där. Jag fick lite annat av Nosse som jag själv ska kolla på. Lite mer ingående, men han har en väldigt intressant kurva här. Det är väl ganska helt okej. Sen går den jätteupp här. Han får mellan den 24 februari och den 2 mars så får han 281 followers. Och efter det så förlorar han 64 stycken. Och de förlorar han då mellan den 24 mars och den 30 mars. Det är lite anmärkningsvärt faktiskt. Ska not gonna lie. Not gonna lie. Men det är inte bara Tellin som sitter och håller på givetvis. Jag säger Tellin. Han pratar nonsens också. Han pratar om. Ja, det är Mattias Irving, Nonemo på Twitter har ju då sammanfattat det här lite. Jag ska retweeta det här bara, förlåt. Den gröna kommandoekonomin planläggs under kaosdiktat och metastin. Illustrerar bara videon av MPs samhällsfarlighet. Tack för att du bekräftar att jag är på rätt väg. MP är en samhällsfara. Mot MP är alla medier tillåter samhällsfara. Märta Kaos Stenevi visar sitt sedvanliga goda omdöme. Slutsatsen är att barn kan inte äta bensin är så briljant. Vet du vad Christer? Nej, barn kan inte äta bensin. Och sen så kommer vi till det här. Märta Stenevi förkroppslar kaosteorin. Hon är fjärilen i Amazonas som med sin sitt klena vingslag sätter mäktiga krafter i rörelse som så småningom får Golfströmmen att ändra riktningen i farlig val. Det här är inte kaosteorin, det här är the butterfly effect. Kaosteorin är en helt annan grej. Se början av Jurassic Park så får du chaos theory. Det här är inte chaos theory. Så han är inte bara elak, han är dum i huvudet också. Men utan en bra förklaring så kan vi konstatera att Christer Tellin är nazi. Tänkte att vi skulle kanske gå vidare lite på temat pimpa ut kvinnor eller hata kvinnor. Tänker jag. Vet ni någon annan som har gjort någonting idag? Började igår. Jo, Sverigedemokraterna givetvis. De älskar att pimpa ut sina kvinnor från ungdomsförbundet Ungsvenskarna. Hade jag varit Märta Stenevi så hade jag ordnat ett kontaktförbud mot Christer Tellin. Just det, massskjutaren i Indiana. Nazi. Helvete vad trött jag blir i den här värmen.
kvinnan är kaosdraken. Jo, jag vet. Stackars Märta. Hon ville inget annat än att ha en ren värld. Nu om kaosdraken. Här har vi. Så Esti Tobbe som lever med sin farsa som är dömd för diverse sexuella aktiviteter med barn har tweetat: sossarna är tyvärr kvar vid makten och behovet av att stoppa sosseriet är större än någonting. Du vill inte gå utan denna tröja. Utan denna tröja. Tröja. I sommar. Och så har han då, han sitter där som en jävla twink med då, jag vet inte den här, men då, ja, snygga SD-tjejer typ. Då händer det dock. Det händer dock. Civilingenjören Erik Dahlin tar fram kuken och skriver med en hand: står erbjudande kvar att få gästa ett av dina torgmöten. Helt oförhappandes blev jag lite sugen nu. Undrar vad som fick dig sugen. Det var inte dessa fraulines, eller? Ja, de använder den här bilden i en annan kampanj. Vi tar inte det över de måste jag ta upp en bild på aktivistiska barn och jag vill inte göra det, men de använder ju då den här, en bild på SD-tjejer mot vänsteraktivister som är tjejer, och då är vänsteraktivisterna som är tjejer, de är typ 13-14 och de här är alltså då över 25. Så. Hej Sebbe. Tjena från Danmark, skriver du. Ja. Välkommen till Östergötland, äran och hjältarnas landskap. Här sitter vi och bränner folk konstant på internet. Bland annat så har jag sagt att Aron Flam ser ut som en påse skridskor. Ja, men det är väl Twitter happenings idag. Det är mycket. Det finns lite mer, men eftersom jag är blockad av typ hälften så kan jag inte ta upp allting. Vi ska kolla på lite andra grejer. Temperaturen börjar gå ner nu så jag börjar känna hunger igen. Intressant. Men ja, så högern idag har bestämt sig för att du vet, det är varmt, man är lite agiterad, arg, grinig, du vet, man kan inte flå sig själv. Man kan, men det gör nog mer ont än att bränna sig, antar jag. Det här råkar jag bara snubbla på nu. Era partier är ju stora bland inavlade mena och förståndshandikappade. Vad tror ni det beror på? Ja, du Montbard. Vålnad. Fan vad dumma huvudet de är. Ja. Så världen brinner upp. Vad gör vi åt det? Ingenting antagligen. Men och folk då, högern har bestämt sig för att ge sig fan på att de inte ska bry sig om det. Fast de bryr sig jättemycket om det. Miljöpartiet
trendar. Ja, det är mer bad i Sverige som har blivit ockuperade. Ja, det här var någon jävla slagsmål i något bad. Det skiter vi. Man har hittat någon badstrand i Göteborg som är ockuperad av privata villägare fast de inte har rätt till att göra det. Så det kanske blir en till aktion, tänker jag. Jan Emanuel gick med på att vara med på högerextrema bokmässan, men backade ur sen när han insåg att det var en högerextrem bokmässa. Jag vet inte hur ni känner inför det. Jag bryr mig inte särskilt mycket om det egentligen. You all know I... Vad är det för jävla videon? Okej, vi kanske sparar den till sen. För det är någon video om Mothman. Så vi får in en tredje. Det räckte inte med Goatman, Dolphinman. Nu ska vi göra in Mothman också. Som en del av våran lore. Ska vi se. Okej, men vad ska vi... Jag tänker så här. Jag behöver gå och stoppa huvudet i kylen en liten stund. Vi tar en liten paus. Och så kommer jag tillbaks. Om ni har något mer som vi bör prata om, kasta iväg det i chatten eller bara DMa mig där ni känner mig. Ni kan DMa på Twitter också. Just det. Det var det vi skulle göra egentligen. Vi skulle prata om Klenella och hur han mobbar Aron Flam och Jens Ganman. Så vi ska göra det efter den här pausen då. Fuck vad varmt det är inne alltså. Det är helt sjukt. Så vi ska kolla på en text som mobbar Flam och Ganman. Jag kommer tillbaka om typ 3 minuter eller någonting. Jag måste gå och pissa och grejer. Jag gör så här. Ni får väl lyssna på Epic Rap Battle eller någonting under tiden. Jag vet inte det. Vi kör på det så länge. Ni får lyssna på det här så länge. Jag kommer strax. Epic Rap Battle for Festival. Tune in season. Vossa! Chaka Zulu! Hey, Wisa! It's Caesar! He's a commander! Who thinks he can dance with Conan of the Savannah? But when I go hand to hand with you, I go hammer! Knock off a stone! Wrap it up in his own banner! Send it back to Rome with a message from the Zulu! If you battle Chaka, this one happened to you! If you cross that equator, you'll head straight into a massacre! And you're fucked by more than just Cleopatra in Africa! You talk a lot of shit for a man wearing a diaper. I heard you had poison spit. Where was it, Miss Cypher? Cause all I hear is threats from a brute with no discipline. And I'm ruling over you like a boot full of my citizens. And you should take your cowskin shield and hide under it. You're fucking with the most triumphant third of the triumvirate. I'm first to the Empire and last of the Republicans. And hunting you accompanied by legions of my country. Oh, ask my kidnappers if I'm just a shit talker. Doc J, dunk on you like boom shakalaka. So don't go rattling your sticks at me. If I wanted to Shakespeare, I'd waggle my biography. But I heard of your play. Tell me, how does it end? Oh yes, you get stabbed many times by your friends. So what you gonna do with your Roman sword? When the lines of your legion get gored by the horns of the Zulu warriors? Fight or thorns to dismember any emperor's pasty white horns. I got the strength of a lion and the speed of a cheetah. And everyone knows you're just a chicken Caesar. Can I be a hyena? Cause I'm going to laugh. I'll pave roads with the bones of your goat herding ass. First my front lines will drop back and spank you in the chest. Then I'll decimate your horns. You cannot fight the best. Let your reserves come at me. My ballistas cocked at you. When I take, hey, I always keep my whole crew. Cause there's no use in murdering you and your heathen. You can grow my wheat for me after you're beaten. Whole war, whole star, Jogasar. Hooroo! Oh, my God! Oh, my God! Oh, my God!
Ja, okej, då är jag tillbaka. Det blir rätt bra det där. Nu går vi in direkt på Johannes Klenell. Han skrev en recension idag. Jag ska byta scen. Så. Så, Johannes Klenell skrev en recension idag för att Aron Flam och Jens fucking cirkeldiagrammet Ganman har släppt en bok. Och den riktar sig mot givetvis public service, deras nummer uno fiende. En fiende båda har varit anställda, ska vi komma ihåg. Väldigt mycket. Jag försökte borsta håret så att det skulle se lite nice ut i streamen, men jag tror inte det blev bättre på grund av hur varmt det är. Mr. Cirkeldiagrammet. Jens Ganman är ett vändiagram av typ den värsta personen du känner och Karen. Så den värsta personen du känner och Karen skrev tillsammans med Aron Flam en bok. Och SvD har publicerat en artikel, en recension av den. Kom ihåg, SvD är en borgerlig tidning. Så man tog in Johannes Klenell som är vänster. Och då tog man in honom för att recensera den. För då tänkte man att man skulle få en mycket mer rättvis bild av vad det här är för bok. Det vet som man gör ibland. Man känner att kanske ens bias ska spelas ut. Så det gäller ju även tidningar då. Det här görs ibland av tidningar, det är inget ovanligt. Det händer då och då. Men grejen är att Klenell är en av få i Sverige som har ordets gåva på riktigt. Jag menar, Myra har den med. Men Myra brukar inte skriva såna här recensioner på såna här sidor. Men jag rekommenderar även att läsa alla Myras texter på typ Arbetet, Opulens tror jag, och Censuret. För hon har ju också recenserat böcker förr. De är väldigt bra allihopa, men Klenell är vass på ett ovanligt sätt. Just det, boken heter Älskade Public Service, vilket är... Idag ska vi vrida kniven i er, era jävlar. Just det, en andra grej som hände idag var ju att Aron Flam i någon form av spät över den här recensionen vi ska läsa blev jättearg på att Max V. Karlsson gick omkring och kallade sig för Max den femte, trots att han är vänster och borde inte vara royalist. Men Max har väl aldrig själv kallat sig det, eller? Det har han framgör här. Precis. Aron Flam går ut så här: finns det någon svensk vänsterpodd som skulle betecknas som intellektuell med verkshöjd? Min podd, alla dessa jävlar, skitbra. Gå in på Spotify eller där du hittar poddar och lär dig om saker du inte visste att du behövde veta men ändå inte vill veta. Bra podd. I alla fall. Tips mottages tacksamt. Han är helt desperat efter att bli inbjuden i poddar. Andra klagar ju på att vara Max vänster, för helvete. Ja. I alla fall, så här har du. Ja, det. Och då Mattias Svensson som kom från, han är ledarskribent på SvD då. Och sen han har varit med och gjort, jag tror, magasinet Neo från början. Jag ska inte svära på det. Han har varit med i en podd ledd av Karlsson Max som var bra.
Aron Flam, antagligen. Men för fuck you Twitter, sluta prompta saker. Antagligen för att du var med Mattias. Max den femte Karlsson är vare sig intellektuell helig eller intellektuellt helig. Sen kan man ju fråga sig varför någon så utpräglad vän så går runt och kallar sig för den femte som någon rackarns royalist. Och det är det som jag påpekar här. Nu var det ju ändå RBU som kallar honom den femte och inte han själv, på tal om intellektuellt helig och sådär. Hej Kraken, absolut, jag har full förståelse för det. Just den här grejen med Max den femte, att Karlsson, alltså Max heter Max V. Karlsson. Just den kommer specifikt ifrån att Rebecca Weidmovell gjorde en jättelång blogginlägg om Max. Och så i den texten så skrev hon in Max den femte Karlsson. Det är därför det är ett meme. Jag känner att Aron Flam borde liksom ha hängt med där från början. Ja, tack för follow. Jag har inga alerts uppsatta än. Så jag kan inte se dem. Mest för att jag hänger i Myras kanal och hon har väldigt mycket alerts och grejer för saker och ting. Så jag har fått cancer av det. Jag har helt kukat ur på det, så jag har ingenting just nu. Men det känns lite som att, alltså, kan du snälla sluta vara dum i huvudet, tänker jag mest. Alltså, Max går inte runt och kallar sig själv för den femte. Eller om han är den femte Max, jag vet inte, ingen vet. Han har aldrig sagt. Men det är Rebecca Weidmovell som startade just Max den femte Karlsson-grejen i ett jättelångt blogginlägg om varför Max är dum i huvudet. Och jag känner lite såhär, men snälla Aron, kan du inte försöka? Men Aron gillade inte heller den här recensionen av hans bok. För det skulle visa sig då att eftersom Aron Flam, eller eftersom Johannes Klenell är vänster, så tror han att SvD hyr in Klenell som ett hitjobb på hans jävla bok. Det gjorde de givetvis inte. Klenell har jobbat jättelänge på SvD just för att han ska vara deras motvikt när det gäller just bokrecensioner och sådana grejer. Det är fantastiskt. Jag ska se. Han retweetar givetvis om hur vi bör bränna Märta vid bålet lik Lucia och Perpetua. Jag ska se om han vet inte Aron hur. Jo, han vet. Jo, han vet. En grift. Det är ingen som lyssnar på hans podd, så då blir han arg. Det är därför han söker andra vänsterpoddar av mig som inte styr av Max den femte Karlsson. Men han kan komma. Aron. Om du ser det här, du är jättevälkommen på min stream. Och jättevälkommen att föra fram dina åsikter, vad du tycker om saker och ting. Vi behöver inte prata om public service, vi kan prata om allt möjligt. Och så får du se hur snäll jag är. Sen går du tillbaka och ber om ursäkt till Max. Efter vi är klara med varandra. Jag har ingen respekt för dig, gubben. Tog ett tag att gå igenom kommentarerna på Christer Thelins tweet om Märta och kan konstatera att i princip varenda
än att bli försörjd av det offentliga hela sitt liv. Ja, han bråkar med haveristerna fortfarande också. Det är helt otroligt. Alltså vi vet redan att det är Aron som backar hela tiden. Det behöver inte... Tack, Nosse. Ja, men det är lika bra. Alltså högern har helt begått idag på Twitter. Det är så svårt att välja ut vad man ska ta dem på. Alltså för jag tänker så här, egentligen... När jag är på Twitter så här, då brukar jag lägga lite potshots och så brukar jag ta upp, du vet, lite seriösare diskussioner och sådana grejer. Det har varit svårt idag alltså. Det är så de är så jävla dumma i huvudet idag att det är fan svårt att inte bara sitta och vara den drygaste jävla grisen på jorden. Men ja, nu får vi se. Aron blockade mig en gång till. Han har redan gjort det en gång. Kommer inte ihåg vad det beror på. I alla fall, recension. Vi kanske ska komma hit. Men fan, jag hade hela recensionen i... Jag ska gå och hämta telefonen. Jag kanske inloggar där. Tror jag inloggat i telefonen för att jag har loggat in där en gång och aldrig gjort det på datorn, så vi ska se om jag kan lista ut vilket det är. Ja, men det gick. Vad bra, då hade jag synkat. Vad bra. Då har vi hela texten. Det är den här texten. Jag tänker länka den i chatten så att folk vet vilken där jag sitter och lurar på. Jag tänker vi kommer gå igenom den lite. Vi behöver inte läsa igenom hela. Johannes Klinell är väldigt bra, så han förtjänar betalt. För allt han skriver egentligen. Man borde skriva så här. Klenells Patreon borde vara typ så här, varje gång han skriver över 300 ord eller någonting så dras det pengar ifrån. Men vi kör. Högerspelare vinkar. Alltså kolla, jag kan bara se hur Aron bara kokar när han ser det där. I boken Älskade Public Service vill Aron Flam och Jens Galman åskådliggöra en ideologisk likriktning inom public service. Samtidigt går de själva emot sin egen tes. Nej.
det skulle väl Aron. Det hinner inte gå många sidor in i självutnämnde provokatören Jens Gammals och poddaren Aron Flams bok Älskade Public Service innan jag behöver opponera mig. Min första invändning har ingenting med public service bara att göra. Ärligt talat hade jag uppskattat en god bok som träffsäkert sågat SVT, SR och UR vid fotknallarna. Nej, det är för att författarna direkt flaggar med bristande koll. Flam berättar om hur han som kanalchef på ZTV föreslår efter förfrågningar från publiken att de ska spela Lars Winnerbäck. Han får svaret från musikläggaren Tony Solius, tror det, förlåt om jag slaktade ditt namn Solius, att jag och tjejerna på P3 har en deal där vi inte spelar Winnerbäck. Det här har aldrig hänt. Slutsats: P3 kan ha dödat en artistkarriär. Du vet, den här okända Winnerbäck som vi aldrig hört vem Winnerbäck är. Aldrig hört. Inte ens när jag varit i Linköping. Aldrig hört vem Winnerbäck är. Det är märkligt av flera anledningar. Aron Flam tycks inte ha hört talas om P4, Sveriges särklass största radiokanal där ohippa vissångare spelas dagligen. Alltså kolla här. Gå in på P4 Östergötland någon gång och bara njut av bonderiet. Winnerbäck har dock spelat på P3. Han ljuger. För det kommer där. Lars Winnerbäck var också ungefär när Flam blev kanalchef på ZTV hur stor som helst. Låten Om du lämnade mig nu låg 240 veckor på Svensktoppen. Winnerbäck fick utmärkelsen Årets manliga artist 2005 och 2008 samt Årets artist 2010 på P3 Guldgalan. Vad var det stora? Stod det Peter Guld? Älskade public service har ambitioner att åskådliggöra en ideologisk likriktning inom public service som systematiskt indoktrinerar befolkningen. Om författaren lyckas beror det nog mycket på mottagarens goda vilja. Alltså ser ni så här, idiotförklaringen här är helt enorm, alltså jag älskar den. Det är så jävla sassy. Så kommer mitt nya favoritord som jag börjat använda mig av idag. Flashback-resonerande Aron Flam lyckas dra parallell till både Öst- och Nazi-Tyskland. Däremot nämner han knappt den stora förebilden för svensk public service, alltså brittiska BBC. Flam beskriver hur public service-koncernen skulle ersätta den dalande A-pressen eller regeringspressen med socialdemokratisk partipropaganda i radio och TV. Intressant, men för mig som läsare blir det tyvärr en återkommande fråga. Men fast sa det här ens? Och det är ju den jag brukar återkomma till. Citation needed. Citaten påstås komma ur vad författaren kallar för artiklar från den tiden då pressen fortfarande var fri. Få skribenter nämns, mest tidning i år. Det antyds på så vis att citaten kommer från nyheter. Kanske gör de det, men tidningar i fråga har liberal grund och det verkar vara rena opinionstexter. Aron, gubben, Aron. Din källanvisning gav upphov till den här boken. Jag trodde du hade lärt dig någonting. Började bitcha för då kommer någon och skriver. Då
Då kommer det någon och skriver, ska vi se. 364 sidor om varför du har fel. Det skulle kunna varit jag. Den här gången blir Mikael Nilsson. Historiemissbrukarna. Bra bok. Chatten. Hej Hacke. Få skulle ens på det fria 60-talet i nyhetstext skriva att LO som äger större delen av den regeringsstödjande pressen gapar stort efter skattemiljonerna. Det ger boken ett trovärdighetsproblem, kanske. Jens Ganmans anekdotiska bevisföring och skrävel om hur modiga olika public service-chefer varit och vågat anställa honom funkar bättre. Kolla, det är inte bra. Alltså kolla, Aron. Det är inte bra att du blir outmatched av Jens fucking Ganman. Det är pinsamt. Jens cirkeldiagrammet Ganman. Att matcha dig i text genom att han har hittat på en sån här dum premiss om att han skulle ha varit paria innan han blev paria. Alltså, när Jens Galman var anställd av SVT eller public service, då var han inte paria. Det är inte merit, det var svårt. Nej, men absolut. Jag kan köpa att det kan absolut vara en merit att vara konträr. Alltså att du har en... Men det kräver ju att du har liksom... Din konträra sida har en kvalitet. Det händer ju rätt ofta om man har typ humorprogram eller typ man kanske ska skriva en särskild typ av artikelserie om någonting och sen lägga in lite humor i den här. Det kräver ju att man har udden på ett sätt som är, du vet, bra. Han har problem med just P4. Ja, han har ju varit med på flera grejer det senaste också. Han var ju med senast i det där humorprogrammet, typ Svenska Nyheter eller vad det heter, på SVT, tror jag. Ja, Jens har kokt bajs här. Vi lyssnade på ett par streams sen. Så lyssnade vi på när Jens Ganman fullständigt ballar ur i P4, tror jag. För att han inte fick ha med sig Aron Flam in i studion när de skulle prata om hans bok. För att P4 hade sagt att de bara ville ha en av dem. Jag förstår P4 i det här beslutet. Tänkte ha båda två i studion samtidigt. Det hade bara varit som en hela hönsgård i bara kluckande. Så jag ska flytta chatten så jag slipper vrida mig så jävla långt. Så. Det som överraskar mig mest är hur båda författarna trots sin självuttalade roll som kontroversiella högerspelvinkel. Särskilt. Också den här, så här, just den här självuttalade rollen som att vara. Jag älskar att man bara kan... Kan jag vara självutnämnt kontroversiellt vänsterspöke eller hur fungerar det? Jag tror redan jag är det, men jag tänker, kan jag också välja det? Och så kan jag börja gnälla på att public service inte vill ha med mig intervjuer, för jag bokstavligen säger åt folk att skicka in drönare i influencers flygplan så att de kraschar. Jag säger åtminstone på riktigt edgy saker. Eller hur? Ganman tjänstgjorde som krönikör för P3 och sedan P4 Jämtland. Och det var ju där Befredad då i chatten sa att han hade sin konflikt. Under vad som räknas som i årtionden. Ja. Han har även nyligen arbetat med SVT:s huvudprogram Svenska Nyheter. Ja, det kom den, ja.
Aron Flam jobbade med satirsatsningar i SVT och P3, ska vi komma ihåg. Jag vet att han gjorde P3 Sommar med Richard Diego och jag tror det var Emma Knyckare, jag är lite osäker. Som folkets främsta företrädare och Peter Settman sätter timmen. Anledningen till att han inte längre rekryteras till den sortens jobb ändå snarare att han slutat arbeta med humor för att istället krossa socialismen på heltid. Åh, Klenell. Ja, han är ju, alltså, Aron Flam, de två senaste avsnitten av Behind the Bastards har ju varit om Anti-Communist League. Och där har det ju saker som liksom kontras och såna här grejer. Aron Flam är liksom den som skriver de här novellerna om kontras, typ. Galman listar kontroversiella figurer som borde få gästa public service-debatter för att få lite fart på dem. Samtidigt skarpt till höger. No surprise. En är Rebecca Fallenqvist från Sverigedemokraternas propaganda. Han är lite kär i henne. Det räcker tydligen inte med att kanalens ansvarig utgivare Dick Eriksson är cementerad i Godmorgonvärldens panelstol. Nej, men Dick Eriksson ser ut som en påse skridskor. Rebecca Fallenqvist gör inte det. Så det är klart att Jens Galman vill ha Fallenqvist. Han vill ha något att titta på. Högerpopulistiska bloggen Idag. Chang Frick är en annan som nämns. Han ska medverka i SVTs kommande humorsatsning IFS, invandrare för svenskar. En tredje är Johan Akelius, mångårig arbetare i Spanarna i P1. Han var dessutom, när jag var yngre så var Akelius på Aftonbladet, men jag tror han har bytt till Expressen. Och visst, det finns något slatt i att Göran Greider tycks rusa mellan radio och tv-huset hela dagarna, men att dessa högerspöker skulle osynliggöras av vänstervridna statsmedier känns som en rejäl överdrift. Dessutom, kom ihåg, alltså, alla som påstår det här, inklusive Aron Flam, har ju glömt bort hela cirkusen med Bullen. De har ju till och med fått en egen P3-dokumentär typ om bara Bullen. Ja, Chang Frick fick visa röven också. Dessutom fick han vara med i TV3 och skrika på Frida Boysen. Så jag vet inte, Chang Frick kanske inte ska vara så gnällig om TV-tid. Själv har jag debatterat public service med Jens Gaman i Studio 1 2019 och samtalet med just Johan Akelius i P1 Kultur så sent som 2020. Vad pratade vi om då? Jo, Jens Gaman. Jens Gahlman, alltså, jag får ge honom det för att vara så otroligt kokt i bajs i dum huvudet som han är. Jävla genius och lyckas hålla sig relevant. Här sitter jag och pratar om Jens Gahlman igen. Dock så skulle jag säga att det som är Jens Gahlmans misslyckande är att han inte lyckas dra någon data till sina sociala medier direkt från hatarhållet. Han kanaliserar inte hatet på rätt sätt. Tänkte att vi kan kolla Social Blade på Jens Galman och se hur det går för honom. Han kanske har världens uppsving, jag vet inte. Och alla som kommer se det här, de kommer bara säga: Betar du har både mindre följare och mindre aktivitet. Vet du? Ja, det har jag. Förvisso. Men jag får fortfarande typ fler likes per tweet än vad de här jävla aporna får. De får mer likes än mig på en tweet i veckan. Så jag tror jag fortfarande har mer engagement än vad de har. I mycket. Ska vi se. Kolla Jens Galman.
Heter han Jens Ganman? Eller har han något fancy name? Heter han typ Edgelord, dude, motherfucker? Nej, han heter Jens Ganman. Ja, men det är rätt konto. Okej, vi kollar på hur det här ser ut. För det här som... weird ut. Okej, okay, så Jens Ganman har... han har ju gått upp här. Väldigt uppsving här. Oj, oj, oj. Här är ju då mars, april, och så går han upp stadigt under april. Så går han ner lite igen när maj är. Nu i juli ligger han ganska stagnant. Han får oroväckande många följare för dagen. ...191 följare. 81, 39, 30, 38, 34, 27, 33, 54, 38, 39, 54, 38. Är du Jens? Om du ser det här, vilket jag är helt övertygad om att det är. Kan du länka mig vart du köper bottar eller? Han tweetar inte jättemycket. Som vi ser, kan ju... okej, okay, jag tycker det här är sus. Det är jävligt sus. Så i januari då, enligt han själv, då ska han alltså ha fått 3144 följare. Ja, men absolut. Jens Ganman är det vi pratar om, liksom. I juni, när han kom lite i luppen igen, då ska han ha fått 1973 följare. Jens Ganman. Han har slutat följa en del. Här gick han upp lite. Vågat. Så där avföljde han 6 stycken personer. Och sen i början och i slutet av förra året avföljde han 36 personer. Sen har han inte ändå säkert. Ja, vad lustigt att de här bågarna ligger samtidigt som han... ja, ah, så i juni fick han över 1021 likes. Okej. Okay. Det har jag också fått på tweets. Jens har 24% fake-konton. Ja, det är väl ungefär den nivån. Jag tänker mig, hur mycket likes får han per tweet då? Han han får runt 500-800. Han får orimligt mycket likes. Varför har han... Per Bolunds trehjulingsturné för klimatet rullar vidare bland amerikanerna. Se veckans valfläsk, den enda nyhetskanalen behöver. Vad är det här?
Vad är val? Måste vi kolla valfläsk nu? Ja, men han har ju helt orimliga likes på sina grejer. Men alltså det är inte normalt. Men så här. 2020 skrev jag en bok om det som just nu händer runt om i Sverige. Du läste aldrig någon recension av den boken. Du kanske inte skickade ut några recensionsexemplar, din jävla idiot. 743 likes. Fuck it. Stock footage. För det här klippet. Vänta. Jag ska bara svara på ett DM. Behöver ha något starkare än Coca-Cola till det där. Ska jag ta en liten whisky? Eller kanske en öl istället. Jag tar en öl. Så ska vi kolla på vad det här är. Kraken. Ja, jo, alltså kolla här. Det jag försöker få ihop är då aktiviteten. Han har orimligt mycket likes på vilken random tweet som helst. I like black people, rapport från afrikansk byfest. 376 likes. Ja, just det där är hans tal om att rallyt var vita, bestod av vita skandinaver för en gångs skull. Och att det här, alltså Confederate flags är att se som Nazi flags. Det finns inget annat. Kort sagt. Så, nu är jag redo att se vad fan det här är för haveri. Fan vad skönt det var att inte vara i studion för en stund. Ska vi se. Jag får lite DMs. Ja. Ja, det förklarar en del. Ja, men då har vi ju
Då har ju PTV nischat in sig och jag nischat in mig på där vi vet mest om. Jag vet inte så mycket om Bard. Jag bor bara i grannstaden till där arslet växte upp. Likadant med Virtanen i och för sig mot alla. Men jag kan inte mer om Jens Garnman för att han är bara bränd. Lite min förtej. Men bra, då ska vi kolla på vad det här jävla haveriet är. Avsnitt 17, veckans valfläsk. Ann Linde får pris av PKK. Det här är någon form av satir, tänker jag. Det är dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Den stora cykeltävlingen Tour de France drabbades idag av ett allvarligt tillbud då Miljöpartiets Per Bolund råkade förirra sig in i ledarklungan med sin trehjuling. Per Bolund befinner sig just nu på en världsomspännande turné för klimatet. Och hans felnavigering ledde till flera döda och hundratals skadade bland tävlingscyklisterna. Till veckans valfläsk säger Bolund: vill man göra klimatomelett måste man vara beredd att knäcka några ägg. Slut citat. Den svenska bostadsmarknaden sjunker som en sten. Stockholms innerstad, där många politiker, opinionsbildare och journalister bor, är dock ett av de lysande undantagen. Den kände socialisten Alex Schulman säger till veckans valfläsk att han inte oroar sig för sin egen del, men att han, citat, fruktar att många av hans hemlösa bekanta snart kommer att behöva sälja sina tält och lastpallskojor till underpris och flytta tillbaka till Lagos slum i Afrika. Slut. Ja, vi gör det när jag tagit mig igenom det. Citat. Utrikesminister Ann Linde får PKKs årliga hederspris. Priset delas ut på en hemlig plats i bergstrakterna mellan Syrien och Iran någon gång under sommaren. Till veckans valfläsk säger Linde att hon är hedrad, smickrad och jätteglad över att få utmärkelsen som är den finaste medalj en svensk utrikesminister fått sedan Margot Wallström mottog PLOs stora bronsplakett för ovärderligt stöd i kampen för utplånandet av staten Israel. Köerna till canceroperationer ökar. Många sjuka hinner dö innan de får vård. Samtidigt ökar förtroendet för vården i en undersökning beställd av Socialdepartementet. Enligt undersökningen finns det en uppsida med att patienter dör i cancerköerna eftersom det gör att andra kan då få vård snabbare. Viss kritik mot undersökningen har dock framkommit, inte minst mot valet av namn. Jag citerar: den prostatacancersjukes död, den bröstcancersjukes bröd. Slut citat. Och apropå statliga publikationer så utkommer idag MSB med en ny broschyr med titeln Till dig som inte har råd att betala mat, bensin, el och amorteringar på ditt boende. Broschyren väntas gå ut i strax över 10 miljoner exemplar till samtliga svenska hushåll. Och så sporten. SM-finalen i tungviktsboxning för kvinnor igår urartade i kaos när utmanaren, den före detta biologiske mannen Brutus Buffelson, numera kvinna, slog ihjäl försvararen. Nej.
Vi är... Tack Emma-Andreas. Uppskattar verkligen din sub. 2 månader. Woo! Flaggor viftas. Det här kan vara bland det värsta jag sett, tror jag. Eller alltså, kolla, jag är van vid konservativ media, eller konservativ humormedia, hur den fungerar. Det här var bara spy. Alltså det här är så här elakt. Vidrigt. Speciellt den där sista, den är ju, jag vill inte se färdigt den, för den är inte värdig att ta upp, men lite chocken då. Jag tror det skulle vara lite mer finess. De här är ju, han är ju värre än vad Riks är. Alltså, eller Riks är väl rätt modiga nu i hur de är. Men det här är ju... Men vad har Jens Ganman för roll i veckans valfläsk? Jag måste kolla. Skriver han där då, eller? Jag ska göra en liten googling bara. Förlåt. Veckans valfläsk. Jens Ganman. Ja, det är producerat av Jens Ganman. Så han får ta den här brunten. Jens, det här var inte kul. Det här var... Nej, det här var vidrigt. Vi ser ett... Vi provar ett avsnitt till. Så det kanske blir bättre. Vem vet. Avsnitt 15. Hur ska det gå för Mikael Damberg i Düsseldorf? Inte fan vet jag. Han blev stampad på som vi alltid blir i Europa. Fan bryr sig. Och Estis Mattias Karlsson utanför Ullared. Han får väl humörer, antar jag. Sin trehjuling. Har ni länkat fel avsnitt där? Nej, vänta, det kanske var... Okej, men avsnittet innehöll vi inte något i det här, eller? ...turné för klimatet. Till veckans valfläsk säger Bolund att hans plan är att resa ett symboliskt vindkraftverk på bergets topp för att visa att allt går, bara man är tillräckligt skogstokig. Bolunds vindkraftverk... Vänta, gjorde de samma skämt om Bolunds trehjuling? Det är därför jag tror att det är samma avsnitt, men det är inte samma avsnitt. Okej, ja, vi lyssnar lite på det här då. Det är dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Idag anlände Miljöpartiets Per Bolund till Mount Everest på sin trehjulingsturné för klimatet. Till veckans valfläsk säger Bolund att hans plan är att resa ett symboliskt vindkraftverk på bergets topp för att visa att allt går, bara man är tillräckligt skogstokig. Bolunds vindkraftverk kommer att flygas med helikopter från Hongkong där det svetsats ihop av föräldralösa 5-åringar. Antalet attacker mot blåljuspersonal ökar i Sverige. I andra nordiska länder är fenomenet fortfarande relativt okänt och ingen förstår varför. Både Södertörns högskola och Göteborgs universitet har erbjudit sig att göra en utredning om orsakerna. Utredningarna förväntas vara klara till 2036. Finansminister Mikael Damberg deltar i veckan på den stora skäggmässan i Düsseldorf. Damberg tävlar för Sverige i kategorin mesta hänskägg som förra året vanns av regeringskollegan Morgan Johansson. Ja, Sverigedemokraternas Mattias Karlsson är också ute i världen och tävlar.
Till helgen deltar han i internationella stångstötningsspelen på Borneo, där han hoppas försvara de svenska färgerna. Efter det medverkar han i världsmästerskapen i Varpa på Orkneyöarna för att därefter delta i årets korvätartävling utanför GKs entré i Ullared. Hela Västerås brann ner i natt. Polisen har inga spår efter eventuella förövare. Och i Kiruna har en enorm uranfyndighet upptäckt. Den som Västerås, det var ju att jul. Det är ju kommentaren på att typ Jula och Claes Olsson brann ner, tror jag. Hela Västerås brann ner. Sen bara dumpar de där skämtet. Det skulle inte vara någon... Uranet skulle kunna räcka till att förse återstående svenska kärnkraftverk med uran för flera decennier framöver. Uranet skulle Västerås brann ner i natt. Polisen har inga spår efter eventuella förövare. Och i Kiruna har en enorm uranfyndighet upptäckts. Uranet skulle kunna räcka till att förse återstående svenska kärnkraftverk med uran för flera decennier framöver. Miljöpartiet kräver nu att gruvan plomberas direkt och att Sverige fortsätter att köpa sitt uran från Kongo. Handgrävt uran är av högre kvalitet, säger Märta Stenevi i en kommentar till veckans valfläsk och lägger till: många barn går hungriga i Kongo. De behöver jobben. Slut citat. Alltså, uranskämtet hade kunnat vara kul om vi inte visste att vilken typ av uran det är vi har i Sverige och att den inte är tjänlig för våra kärnkraftverk, vilket är ett problem. Men sen så är det ju också så här, okej, så vi hittar en stor urankälla någonstans då. Jens Galma tycker att då börjar vi gräva där, men det är ju bara för att han inte behöver gräva där. Alltså, ska vi skicka ner Jens Galman och gräva uran? Han skulle ju aldrig gå med på det. Tror inte. De skulle behöva lite annorlunda utrustning än vad jag har, men typ samma. Men det skulle ju aldrig Jens Galman gå med på. Och att uranet inte ligger under Stockholm. Ja, dels det, men så också om uranet ens var tjänligt så skulle vi behöva förflytta. Och jag vet att vi inte har några problem med det, samer. Och det tycker inte jag vi ska göra. Det är synd att det krävs uran för att inte driva kärnkraftverk. Och inte... Nej, då hade vi varit jävligt duktiga på det. Vi hade bara ringt polisen varje vecka och bara, när kommer nästa laddning? Och så sporten. Lidingöloppet för transsexuella drag queens gick av stapeln igår morse. Och efter bara några hundra meter tvingades hela startfältet bryta på grund av just avbrutna... Jag tänker lyssna om det där. Men vad då transsexuella drag queens? Är inte den också... Drag queens behöver inte vara trans. För det första... Stapeln igår morse. Och efter bara några hundra meter tvingades hela startfältet bryta. Förlåt, på grund av... Det var inte meningen. Jävlar, den där har suttit inne i näsan hela jävla kvällen. Ska vi se. Det ligger långt där borta. Fan, vad vi utsätter oss för det här fri. Ja, jag vet, förlåt mig. Jag vet. Jag menar inte illa. Jag menar bara att ni måste veta vad det är folk konsumerar, så ni vet vad ni har att slåss med. I det här fallet är det ganska uppenbart att ni har med idioter att slåss med. Men kom ihåg det här. Brottas aldrig med en gris. För det enda som det händer, det är att grisen lär sig ingenting om ni båda blir smutsiga. Citat. Och så sporten. Lidingöloppet för transsexuella drag queens gick av stapeln igår morse.
och efter bara några hundra meter tvingades hela startfältet bryta på grund av just avbrutna klackar. Många i publiken skrattade åt detta, vilket ledde till brutala masshäktningar eftersom det inte finns något som är roligt alls med vuxna män som försöker springa Lidingöloppet i högklackat och fjäderboa. Den som skrattar åt detta kommer att rapporteras till polisen. Och så slutligen vädret. Sverige får i veckan tropiskt väder med över 20 grader dygnet runt. Detta brukade förr kallas kanonsommar, men numera kallas det världens undergång. Så bli inte för glada nu. Detta kan vara slutet. Det var allt från veckans valfläsk för den här gången. Vi är tillbaka nästa vecka. Har du betalt för den jävla fitta? Det här kan vara bland det värsta jag sett. Alltså det här är ju sämre än Steven Crowder. Det här är ju långt mycket sämre än Steven Crowder. Långt mycket under även de få gånger Ben Shapiro lyckas dra ett skämt. Hela avsnittet känns ju som att de måste ha dubbla upp och alltså det. Ja precis, för de kan inte bara göra att det är typ en tävling med transpersoner, utan det måste vara drag queen transpersoner som alla bara exploderar i mens samtidigt trots att de ska vara män. Fan vad vi måste kolla på ett till. Det här är bland det värsta jag sett. Jag kan inte fatta vad vi har hittat där. Förlåt att jag utsätter er för det här, men ja, det här var inte vad jag väntade mig att hitta idag. Det här är ju världens fynd ju. Det här är det dummaste jag sett. Tänk att sitta och ha betalt och läsa upp något som är så jävla. Du läser upp det här högt för dig själv. Innan du gör det här och ändå gör du det. Hade inte annan form av karriär. Jo, men Stefan Sauk hade lite karriär i lite historiska miljöer och sådär. Och sen var han ju med på Stjärnorna i slottet, tror jag. Jag måste skicka det här till Max direkt alltså, för det här är ju det här. Max. Jag såg gå och ringa till mamma och bara, mamma. Varför får jag bäst kontakt med Max tror vi idag? Det borde vara Twitter tror jag. Jag går in på Twitter. Mamma. Där. Okej. Så ska jag skicka det till Myra också. I det här fallet blir väl hon ens farsa. Pappa, jag hittat något läskigt. Så, bland det absolut värsta jag sett. Och jag har sett en del. Alltså det här är värre än all amerikansk konservativt försök till humor. Säg till när vi behöver lite hos med ögontvätt. Vad är klockan? Ja, inte riktigt än. Jag tänker att vi kör lite till. Så kör vi ögontvätt precis innan vi slutar idag. Jag antar att de flesta av oss är rätt trötta från värmen, jag är det i alla fall.
Så vi får köra på lite. Jag kom hit för Dolphins. Kom hit för Dolphin Man, Mia. Ja, Stefan Sack hade en karriär, sen hamnade han här. Det är dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Miljöpartiets Per Bolund fortsätter... Alltså han försöker göra en imitation av Robert Aschberg, eller hur? Det är det han gör, eller hur? Var är Goldman nu och hur många har dödat idag? Vi vet inte det än. Vi vet att en kvinna dog för att hon letade efter Goatman och blev överkörd av ett tåg. Jag vet inte om vi kan skylla på Goatman, men jag tänker göra det. ...sin trehjulingsturné för klimatet och anlände idag till Kalahariöknen i södra Afrika. Enligt Bolund är det extremvarmt i öknen och trehjulingen går trögt i sanden. Men han kämpar på för klimatets skull. Och frågan om det inte ska vara extremt varmt i en öken säger Bolund till veckans valfläsk. Det finns ett direkt samband mellan Kalahariöknen och antalet plastsugrör som fortfarande säljs i Sverige. Sverige måste ta sitt ansvar nu. Slut. Okej. Okay. Jag tänker inte låta den här passera, förlåt. Grejen är så här, problemet med öken, där vi kallar för öken för även... Du vet, Antarktis och Arktis öken också, rent tekniskt sett. Men det är ju när ställen som inte har varit öken innan blir öken. Det är då det är ett problem. Det är det som är det alarmerande problemet. Inte att öken är öken. Varför försöker ens alltså? Citat. Miljöminister Annika Strandhäll besöker i veckan den... Kolla. Ja, han ser ut som en lirare. Jag skulle säga Netto Aschberg. Lider lite för bra för det. Så kallade batterikyrkogården utanför Kongos huvudstad Kinshasa. Det är där kasserade, ej återvinningsbara batterier från exempelvis Teslor och elcyklar grävs ner. Miljöminister Strandhäll kallade besöket en ögonöppnare, vilket fick många att skratta, inklusive de kongolesiska barn som arbetar med att gräva ner de extremt miljöfarliga batterierna. Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson meddelar att han funderar på att kliva av som partiledare efter valet 2022. Det har varit en underbar resa, säger han till veckans valfläsk. Men efter 15 år som envåldshärskare i partiet känner jag att det är dags för mig att varva ner och fokusera på mina övriga intressen. Stöpa egna tennsoldater från Weimarrepublikens dagar, äta limpmackor med sylt och Nutella, dricka öl och spela Scorpions covers på piano. Slut. Det var ganska medvetet där att de inte drog den gamla klassiska karoliner. Den klassiska tennsoldaten i Sverige är en karolin. Vilket är mer apt för Åkesson. De glömde också bort hans spelmissbruk, vilket hade varit perfekt att vara in där som en jävla jäv. Men det blev istället Scorpion covers på hans jävla fittiga synt. Wow, ni försökte nästan. Citat. Fotografier på Liberalernas nya partiledare Johan Persson har dykt upp på nätet. Bilderna visar Persson i blackface på en gammal studentgask. Samtidigt har bilder på Nyamko Sabuni dykt upp där hon, också på en maskerad, klätt ut sig till Ku Klux Klan-medlem. Veckans valfläsk har försökt nå Liberalernas partisekreterare för en kommentar, men enligt uppgift är hon inlagd på psykakuten. Vad anklagade just Nyamko Sabuni för att vara utklädd till KKK?
Samtidigt har bilder på Nyamko Sabuni dykt upp där hon, också på en maskerad, klätt ut sig till Ku Klux Klan. Det här är lite fakt. Medlem. Veckans valfläsk har försökt nå Liberalernas partisekreterare för en kommentar, men enligt uppgift är hon inlagd på psykakuten för ett nervöst... Ha, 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 mental ohälsa. Woo! Skitkul. ...sammanbrott och går inte att nås. Skjutningarna i Sverige fortsätter och bara igår sköts en rad unga män ihjäl i Botkyrka, Biskopsgården, Filipstad, Bollnäs, Morgongåva, Gamla Enskede, Nacka, Bromma och Maramö. Efter skjutningarna i Bromma och Nacka, som skedde under fruktstunden på ett lokalt dagis, säger både Annie Lööf och Magdalena Andersson som bor i områdena att nu får det faktiskt vara nog. Vita, hederliga akademikerkvinnor ska inte behöva drabbas av sånt här. Slut, citat. Och nu en helt orolig... Så här. Om man ska översätta amerikansk politik på ett bra sätt på svenska, så bör man göra det apt. Annie Lööf och Annika Strandhäll må inte vara proletärer, utan liberaler. Men de två som båda står upp mot rasism, och för det mesta vad jag har förstått det är för HBTQ och liksom HBTQ-rörelsen överlag, är inte detsamma som när amerikaner menar white liberal women. Det är bara... Det är inte jämförbart. Relaterad nyhet. Den höga anhöriginvandringen fortsätter, vilket leder till att många nedslitna förorter med stora sociala problem och stor trångboddhet nu blir ännu trängre och ännu mer nedslitna. Och så sporten. I SM-finalen i bilbränning leder Örebro för närvarande över Västerås med 22 mot 21. Västeråsarna har dock lyckats elda upp fler elektriska bilar än bensindrivna. Och eftersom eldrivna bilar brinner längre och med giftigare rök kan Rikspolisstyrelsen till slut tvingas tilldöma Västerås segern. Brandkåren bevakar de brinnande vraken tills allt brunnit ut och en slutlig segrare kan koras. Och slutligen vädret. Sverige täcks i veckan av ett Sverigeformat moln som väntas öka i densitet under industrisemestern och sedan lösas upp igen efter ungefär 4 veckor, lagom tills jobbet börjar igen. Det var allt från veckans valfläsk för den här gången. Vi är tillbaka nästa vecka, samma tid. Jag har fått napp på Max i alla fall. Han verkar intresserad av vad det här är. Detta är inte ens... smart eller kul eller eftertänkt. Nej. Just det. Vi ska lyssna på en SD-låt. Jag vet många av er kollar på Myra. Hon brukar spela Proud Boys-låten Yuhuru. Jag tänkte så här. Jag har skickat den här låten till Myra också, så jag tänkte att hon kan lägga in det i sitt roster av låtar. Men jag tänkte att vi kommer premiera det här. För jag tänker fan inte låta henne sno den. Sorry Myra, puss på dig. Någonting ska jag fan ha för det jobbet jag gör. Det jag sliter för. Men jag tänkte måste gå tillbaka till riktigt så här tidiga avsnitt. De har gjort typ lika många avsnitt som jag har gjort om min podd. Dock ungefär 200 timmar mindre research kanske.
Sen känner Jonas, det är första gången jag ser det. Det är väldigt intressant att jag inte har sett det innan. Men jag antar att jag har så mycket skit att hålla koll på att det bara faller mellan stolarna. Fan, bara idag hade jag ju Christer Thelin att hålla koll på. Jag har lagt lätt 200, över 200 timmar research på min pods 15 avsnitt. Och de har lagt Jens Galman gick på toaletten i research. Första avsnittet. Jag tänker så här, första avsnittet, där kanske de är lite clever. Det är dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Käften, alltså, vill lyssna. Svenska bönder protesterade idag utanför riksdagshuset i Stockholm. Bönderna kräver avskaffad skatt på diesel samt ett extra bidrag till ammunition för att kunna skjuta de ambulerande utländska stöldligor som Morgan... Ursäkta? Jag tror det skulle vara ett skämt om vildsvin. Du vet, då har jag nämligen att du vet, stadsbor som centerpartister och så här, de vet inte hur det är på landet så här, och vildsvinen förökar sig så fan. Det är ett perfekt tillfälle att lägga ett skämt om vildsvin. Men nej, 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 nej. Ska skjuta invandrare. Och världen. Svenska bönder protesterade idag utanför riksdagshuset i Stockholm. Bönderna kräver avskaffad skatt på diesel samt ett extra bidrag till ammunition för att kunna skjuta de ambulerande utländska stöldligor som Morgan Johansson lovade att utreda redan 2015. Fredrik Reinfeldt besökte i veckan Washington för att lägga ner en krans vid det okända särintressets grav. I en kommentar till veckans valfläsk säger Reinfeldt: "Jag har fått diagnosen medfödd träskalle." Vidare rapporteras att försvarsminister Peter Hultqvist kommer att bli ny talesperson för soldatens ärtsoppa. Den nya logotypen föreställer Hultqvist i fältuniform ridande på en gris. Ingen grafik till det här. Jag hade velat ha den. Familjen Wallenberg meddelar idag att man kommer att skicka sina söner och döttrar till fronten i händelse av ett krig med Ryssland. Nej, förlåt, inte ska det stå. Man kommer inte att skicka sina söner och döttrar till fronten. Centerpartiets Annie Lööf meddelar... Nog för att jag hatar Wallenberg. Fuck Wallenberg. Jävla mördarklan. Men... inte för att vara sån, men när man drar sån här skämt som att dra, du vet, skicka Wallenberg till frontlinjen. Du kan inte göra det och sen bara inte nämna Raoul Wallenberg som vi fortfarande inte vet vad som hände med. Liksom. Jag ska höra det sen. Det kan inte vara... Kan det vara värre än fan heter de The Dog Boys eller vad det är som gör Alternativ för Sverige fan heter de? Skitsamma. Men liksom så här, ja, de kommer inte skicka sina söner till Raoul Wallenberg. Har en viss roll där. Jag vägrar tro att man valde den släkten av misstag när man gjorde det här skämtet.
Jens vet mycket väl vad det är han håller på med. Eller att hon kommer att besöka de ukrainska motståndsgrupperna som fältartist. Löv kommer att framföra sin YouTube-kanal live för de ukrainska soldaterna. I ett skarpt uttalande varnar Ukrainas försvarsminister den svenska regeringen att om Löv gör allvar av sina planer kommer Ukraina att anfalla Sverige. Lycka till. Och så kan vi rapportera att Miljöpartiets Per Bolund idag har kommit halvvägs till Moskva på sin trehjuling. Bolund är ute på en turné för världsfred och kommer efter Moskva. Vänta, ni har 17 avsnitt och ni har inte kommit ur Per Bolunds trehjulingsarket. Ja, men det tyder på bra writing. Hade man gjort bra satir och det, hade det inte varit att Per Bolund hade efter typ avsnitt 3 kört i sank någonstans och inte tog sig ur med sin trehjuling. Att cykla vidare till Peking med slutmål USA. Nya forskningsrön från den israeliska underrättelsetjänsten Mossad visar att det största antalet experter på europeisk säkerhetspolitik går att finna bland svenska Facebook-användare. En representant för... Så det kan inte vara så som tar... Aha, du menar det faktum att Jens är extremt antisemitisk i saker det plötsligt. Mm. Nej, det kan inte vara. För Aron är judisk och Jens är kompis med Aron. Så då kan inte Jens Galman vara antisemit. MVH, judan i SS. Mossad säger: var och varannan svensk är numera expert, inte bara på spikproteiner utan även på ryska stridsvagnar och deras maxkapacitet. Vänta, fattade jag det skämtet ens? Numera expertanvändare visar att det största antalet experter på europeisk säkerhetspolitik går att finna bland svenska Facebook-användare. En representant för Mossad säger: var och varannan svensk är numera expert, inte bara på spikproteiner, utan även på ryska stridsvagnar och deras maxkapacitet. Wow, jag möpar i landet. Congratulations. Men kolla här, det här skämtet har en bra premiss. Jag fattar inte hur man failar att göra det här skämtet. Jag gör det här skämtet typ en gång i halvåret varje gång vi byter ämne som folk är experter på. Så utrikes. Kreml meddelar idag att Vladimir Putin kommer att besöka Stockholm i oktober. Han är huvudtalare på Vänsterpartiets årliga minnesstund för Josef Stalin. Och så Putin och Stalin hade inte kommit överens. Hade Stalin haft sin väg så hade Putin aldrig fötts. Sporten. Den anrika speedwayklubben Tattarna kommer att byta namn. Ett nytt namnförslag har varit Knattarna, men det visade sig kollidera med ungdomssektionen vars namn är Knattetattarna. Kunde du inte ha slängt in ett skämt om knattefnatt i chatten där? Nej, okej. Fortsättning följer. Och slutligen vädret. Det blir fortsatt extremväder. I sommar väntas Jämtland få temperaturer på upp till 10 grader i juli och augusti. Därmed är det... Nu kommer jag göra så svensk rasistiskt, söka Jämtland temperatur. Okej, så det ligger på runt, ja, idag var det 21 grader i Jämtland. Lite skillnad på 10 grader.
Ditt skalliga lilla Alon. Slut från veckans valfläsk för den här gången. Vi ses igen nästa vecka, samma tid. Tack för mig. Alltså, editerar han det här på en sån här gammal VHS-dubbelspelare i typ bildsalen? För det här påminner så jävla mycket om det man la in när du hade, när man klippte VHS-banden direkt typ. Så la du alltid in den här rutan som skulle läggas över i EU. Och det kunde du göra genom mixerbordet och så kunde du pränta in den. 21 grader i skuggan och så. Ja, en Patrick, jag är med dig, jag vet, jag förstår. Detta är från i våras typ, eller jag ska kolla när det här är från. Det är från, ja, det är inte så länge sedan, det är 5 april och det är rätt nytt. Vi ska skita det här lite. Jag tänker att jag kommer spara den här under kommunist-tv. Så. För vi kommer komma tillbaka till det här. Men Max har fått vind av det. Ni kommer höra mer från Max tror jag. När vi gör det. Och sen. Ja. Nasse-musik var det. Vi älskar Nasse-musik på den här kanalen. Förlåt, emphatic. Ja, yeah. Förlåt. Det är jag som läser som jävla kratta. Du måste förstå att jag behöver se både min stream, chatten och OBS och allting annat folk skickar till mig runt omkring. Så du får förlåta mig för att jag läste fel. Det ska inte ske igen. Ska vi se. Nosse City och är blubbehållad i mina DM. Så. Vad fan hamnar Nasse-musiken då? Oh, Stefan Sauk har ingen YouTube. Åh, gud, nej. Nej. Jag lägger den också under kommunist-tv. Det är klart att jag ska in dit och cringe eller något. Så. Ja, där var den, ja. Jag tänker att vi först ser den previewen som vi har här på Twitter av Mofo. Som jag antar är en sverigedemokrat. För han har tagit lite bilder från deras fotoshoot när det är lite snygga brudar bredvid Esti-Tobbe och hans andans klon. Jag hoppas att de här tjejerna aldrig har varit hemma hos Tobbe. För att han bor hos sin farsa som är dömd pedofil. Oh, nej, så är det högt. Nej, det var inte min. Ah, nej. Nej, nu får ju folk reda på det här. Vad tråkigt. Det var. Ah, ja. Sverigedemokraterna. Tillsammans med andra nationalister. Som jag och Myra har visat upp förr. Är extremt dåliga på musik. De försöker dock. Alltid desperat prångla ut lite album. Wanna become famous? Buy followers? But nej. Nej, bu dog. Bu. Så. Ska vi bara dra upp OBS och se vad fan är vi. Ja, men då är vi rätt. Då gör vi så här. Jag tänker låta er lida. Nu kör vi det här på riktigt bra volym. Känner att även om det är fredag imorgon. Så känner jag att
behöver få upp fredagsstämningen. Sen ska vi lyssna på hela låten. Sen ska vi lyssna på... Fan, heter de Kiwi and the Dog Boys som gör alternativ? Vi letar upp det sen. Svenska reser sig, nu räcker det. Sådan är svenska. Men nu Sverige vänner, nu är snöbollen i rullning. Nu har proppen släppt ur flaskan. Svenska reser sig, nu räcker det. Nu har vi fått nog. Nu har vi fått nog, nu har vi fått nog, nu har vi fått nog. Alltså den som har gjort den här låten, om du ser den här streamen eller vodden sen när den är på YouTube så här, om du skickar mig raw-filerna på den här och time, jag kan mixa upp den åt dig så att den, du vet. Så att ni åtminstone får nazimusik som går att lyssna på, snälla. Emphatic, det finns ett ännu bättre verktyg. Världens bästa verktyg finns i det här programmet. Jag ska visa. Det är lite inte. Bry mig inte. Ni vet fan ingen. Ja, jag vet, men det här är ju gjort. Det här är ju en skolskjut. Det här är ju ett skolskjutarmanifest. Jag är helt övertygad om det. Citera mig för helvete inte om det, om det faktiskt är ett skolskjut. Jag vill inte ha den på mig att jag inte gjorde någonting åt det. Så här, här har vi den så kallade Adobe Edition. Skitdyrt program. Men du har en grej här som heter Match Loudness. Värt varenda jävla krona. Bara lägger in alla ljudfiler här. Trycker på Run. Så analyserar den. Och sen så stabiliserar den alla ljudfiler du vill ha. Till samma loudness på alla parametrar. Vilket är a fucking godsend varje gång jag spelar in en podd. Nej, jag vet att folk vill inte ha Adobe heller. Jag är fine med det. Jag bara sa det att just den funktionen, om något av de andra programmen kan kopiera den funktionen på det sättet den fungerar, då är jag beredd att byta. Jag bara säger att den funktionen räddar mitt liv just nu när jag mixar poddar. Eller när jag mixar min podd. Jag mixar inga andra poddar. Skulle aldrig ta i er skit. Ja, smutsiga djur. Nej, förlåt. Ska jag bara. Men komprimerar den. Nej, men den komprimerar inte allt ljud. Jag önskar att jag kunde visa det just nu, men det tar så jävla lång tid. Nej, men alltså den komprimerar inte ljudet. Den ändrar inte filen egentligen. Det är bara det att alla de här inställningar du kan göra i timelinen löser den. Liksom om du vill ha alla på samma nivå. Istället att sitta och manuellt göra det i timelinen. Så den gör det bara som en, typ som en brödrost. Du bara kastar in dem och så bara trycker ner den där knappen så går du därifrån. Så löser den där. Så kan du ta typ, fan ta det, kan ta 20 minuter, beroende på storfilerna. En podd
Om jag slänger in alla våra röster, vi är fyra personer som pratar, så då blir det ungefär 30-40 minuter ungefär som den sitter och ställer in de här grejerna. Hey cool, 66. Du gick in, du kom in i, vi lyssnar på nazimusik med Tardul. Men en färdig, du kan ju bara ta bara random avsnitt av min podd i Spotify och lyssna på det. Det är inte att den komprimerar ljudet, utan det, hade det varit komprimering av ljudet, då hade inte jag gått med på det heller. Jag förstår precis vad du menar. 2 miljoner kronor till korvgrillning. Sverige, I can't be stopped with a heart like this one, bro. Det här låten går ut till alla rikstjejer, till alla SD-tjejer. Let's make it. Fill it. She makes you a sandwich, she's gonna have to understand one thing and one thing only. Vad dåligt mixat där. Borde det inte heta inget sex? Tillbaks lite, för de har en liten paus här, så jag tänker att vi borde kunna mixa in någonting här. Jag bara tar upp en random text. Jag vet inte vad jag tar upp för text. Du vet, saker jag gör är bara random. För att jag är en galen vänsterextremist på Twitter, så är det random. Så att om någon SDR ser det här och tar illa upp av text, så grow up här. We must cure. Secure. We must secure. Secure. We must secure the existence of our race and the future for white children. Blutens barn. Sådana är svenska. Men nu Sverige, vänner. Nu är snöbollen i rullning. Nu har proppen släppt ur flaskan. Svenska reser sig. Nu räcker det. Nu har vi fått nog. Jag har ingen aning om sammanhanget i resten av låten. Secure. Hur fan dåligt det här är.
Nej, håll käften. Käften. Nu ska vi kolla upp. Vi ska ha lite ögontvätt med lite kryptologi. Jag lovar. Jag har lovat folk, men vi har lite tid kvar. Vi ska köra lite. Jag vet inte om ni kommer ihåg att förra gången när Alternativ för Sverige ställde upp i val, det vill säga 2018, så de tryckte upp 9 miljoner valsedlar. Saker som Gustav Kasselstrand har fått använda i sin mammas panna där för att värma upp huset. Men det finns också ett band som släppte en låt till AFS. Originalvideon av den finns inte kvar. Det är lite så här alluring, typ som alla de här spänningsvideorna som Myra visade om alla stora ariska svenska vikingar som tänder eld på sina yxor och går barrövade ut i vattnet. Däremot tror jag låten finns kvar. Den har funnits kvar i alla fall. Så jag ska kolla om jag kan hitta den. Videon var då guld, för att grejen var att de, när de gjorde den här låten så var det första gången de spelade upp den var på en livespelning. Och är det någonting man aldrig gör så är det första gången du spelar en låt på en livespelning. Tar du Spotify recommends efter det, det kommer vara A+. Kolla, jag lyssnar igen på metal och lite shifty horror punk, så mina recommends är det. I'm kind of fucked up. Den där låten vi lyssnar på, ingen sexlåten, är så jag dåligt mixar, man blir mörkrädd alltså. Det sitter någon och bara, men jag kan det här. Nej, det kan du inte, Kalle. Men det heter Kiwi and the Dog Boys, eller hur? Gud, yes! Yes! Det finns en video också, vänta. Jag ska byta till rätt fönster. Fan vad gött. Liksom mina recommenders, fuck mina recommenders. Jag får ju fortfarande upp Bursum hur mycket jag är blockad av varje weekend. Sky, Kiwi and the Dog Boys, Landet är vår. Gud, det finns fler låtar. Är det här någon sån här cringe collage grej eller? Alltså jag vill bara, det där klippet är stulet från en Markoolio-video, tror jag. Undrar om det är Mera mål. Jag kommer inte ihåg vilken av dem det är. Det är någon av fotbolls-VMs låtarna i allvall. Det är Arne Hegerfors där. Så bara rakt av stulet. Markoolio tycker säkert det är skitballt. Ja, det är ju fan. I mitt sinne vackra Sverige, utan mångkultur. Det är så bra musik! Ett hopplöst och ett parti som vänar landet och svenska folket först. Vindarna har vänt, det vi väntat på har hänt. AFS, vi är alternativ för Sverige, och vi ska ta tillbaka vårt land. Vi är alternativ för Sverige. Svensken tiger inte mer. Alternativ för Sverige, för Sverige. Vi
ser en lösning på problemen. Vi ska rensa landet och systemen. Hej PPV, välkomna till min fantastiskt cursade kanal. Jag ska så länge som jag lever försvara landet och vår heder. Som vi gjort förut, vindarna har vänt. Det vi väntar på har hänt. AFS, vi är alternativ för Sverige. Och vi ska ta tillbaka vårt land. Vi är alternativ. Fy fan vilket skräp det är alltså. För Sverige. Ja, jag klippte, för fan. Det är bra content. Vi kan, vi ska kämpa för Sverige. Gustav! Vi är alternativ för Sverige. Svensken tiger inte. Vi är alternativ för Sverige. Äh, fan. Jag bara har en YouTube-kanal för barn. Alltså jag gillar att de har tagit hela Markoolios musikvideo. Och han har inte fått ner den här. Den har varit uppe i 3 år. Jag vet inte om att detta ser illa ut, men vi kollade på veckans valfläsk. Ja, precis. Jag skickade det till Max och han kan inte förstå vad det han tittar på. Nej, alltså videon till det här, det är ju alltså... Det är ju, jag tror det är Markoolios mera mål. Jag tror det är det. De har snått hela den videon. De har gjort en låt som också heter Kiwi, Landet är vårt. Jag vet inte vad Kiwi and Dog Boys är. Det känns mest som att det är typ... En kiwifrukt som blir utsatt för våld av typ varulvsbarn. Kolla bara låtnamnen. I just want to be... Det är fan, ja, de har fan stulit det. För grejen är så här, jag brukar inte vara så jävla hype på att kunna ta ackordföljder så jävla lätt. Alltså på gissning. Jag är inte klassisk skolan. Men jag kan ta den där. Så jag antar att det är någonting jag känner igen. Så att. Det är säkert stulet med. Men jag ska lyssna på Landet. Landet är vårt. Det låter som en riktigt bra låt. Jag tänker att det är ändå vårt land. Inte den där pesky romarnas land. Vad är det här? Vad länkar du videos i min chatt nu? Du kan inte bara bete dig som jag gör i din chatt. Ja, jo men det är det ju. Ah, gud. Just nu så ligger riket på en bår. Och om du frågar varför kommer tårt kastar damen. Det har aldrig gått så bra som nu. Och det gör det tack vare vår import av mångkulturer. Varför ska vi ha integration? Om det inte finns en svensk nation. Om svensk inte är någon definition, så ska jag nu ge dig en liten lektion. Carl Larsson och Tom, Elfpass i snar, Bellman och Fröding, Feb och jäntan som gillar korv. Selmas Pyssling, Bamse, Strindberg och Alfred Nobel.
svenskar är vita. Och landet är vårt. Svenskar är vita. Och landet är vårt. Att alla kan bli svensk är din vision. Och jag kan bli japan om jag har rätt dokumenta. Din hjärna har semester men munnen jobbar över. Någon som är en fena på orden brottar Lena. Collarsson och Tom, älgpass i snar. Bellman och Fröding, Feb och jäntan som gillar korv. Selmas, Pyssling, Bamse, Strindberg och Alfred Nobel. Aldrig! Och landet är vårt. Svenska är vårt. Och landet, blåten på den. Hallå, hej. Jag har också varit här i Storstormen. Jag har bara en i lokalen. Och jag har bara kall. Och också proppade in, jättebra bara in. Stora barn, 20 år, 25 år. Bara i 2001, 2003, 2004, 2001. Och proppade in mycket på våra områden. En i lokal. Och enligt det också är det här i jättebra. Collarsson och Tom, älgpass i snar. Bellman och Fröding, Feb och jäntan som gillar korv. Selmas, Pyssling, Bamse, Strindberg och Alfred Nobel. Svenska är vita. Och landet är vårt. Svenska är vita. Och landet är vårt. Alltid detta att vem som helst kan bli japan. De använder alltid just japan. Varför? Jo, jag ska visa det. Ska visa det faktiskt. Jag har en bra poäng där. Jo, jag ska visa varför det alltid är japan. Därför är jag alltid japan. Jag vågar klicka på det här. Jag vill lägga upp den. Jo, men Jimmy Åkesson valde japan också av en anledning. Japan är det enda landet av de fascistiska axeln. Av de fascistiska axelmakterna som aldrig behövt stå för de brott de gör. De fick två atombomber, vi tyckte det var nog. Och sen, men då är det väl lätt att hänvisa till det imperialistiska Japan hela tiden när man vill framhäva ett idealsamhälle. Därför. Del 1, den japanska Mengele. Är två rätt bra avsnitt. Ät inte mat när du lyssnar. Japanerna var bra på rasister. Det finns ett avsnitt av Lions Led by Donkeys som är typ sex delar som heter Nanking. Även där. Lyssna inte när du äter. Hej Yes Cowboy, är du en duktig proletär? Jag tycker jag är rätt bra. Jag har ju till och med... Jag har ju en... antifärsflagga. Med en sovjetisk... Med en gammal M59-uniform hängandes. Vänta, jag ska se om jag kan få bättre ljus. Kanske får använda telefonen, för ljuset är ju på mig nu. Men jag orkar inte gå så långt. Nu ska vi se. Med en kaninpälsmassa. Kolla, kolla vad proletärt.
varför påståendet i dåtid? Det kan jag inte svara på. Gärningsmännen kom lindrigt undan. Precis, fast han kom ännu mer lindrigt undan, skulle jag säga. Jag har gjort, som sagt, de här två poddavsnitten jag gjorde om Mengele, eller det är Shirishi då, den japanska Mengele, tar upp det lite. Men vill ni veta mer om vad som faktiskt inte hände med japanska krigsförbrytare, så föreslår jag att ni går in på podden Lions Led by Donkeys. Finns på Spotify också. Här har vi den. Och så går ni ner till, det är inte så jättelänge sedan, då har det här, Nanking, part 1, part 2, part 3. Och del 3 rör rättegångarna. Så det är ett tips från mig. Om ni vill må illa, så in i helvete. Ska vi se, vad är det här? Vad är det här? Ja, förlåt, jag menar absolut inte att mansplaina någonting. Gå upp från din mammas källare och klipp punghåret, din äckliga kommentar. Det har jag gjort för länge sedan, jag har inte bott hemma sedan. Klipp punghåren dock, kanske borde jag göra det. Men jag brukar inte göra det när flickvännen ligger ute på båten om de precis kommit hem. Så att du får tyvärr abelolli. Lolly, really? Really? Okej, men du får nog störa med att jag har en 4 veckors ganska fet utväxt av mitt pubeshår. Där är snubben som startar Berserk. En tävling som egentligen är en rip-off av Ninja Warrior. What? Vad gör man i Berserk eller Ninja Warrior? Jag hade gissat Skyrim. Han ser inte ens ut som en Skyrim-karaktär. Han ser bra mycket mer ut som typ Dungeons & Dragons typ 5 kittad. Och så är typ den här är typ plus 20. Den här är plus 15 eller någonting. Och så har han ingenting annat. Han behöver inget. Ja, klippen precis är helvete vilket jag märker. Första karaktären i Baldur's Gate 2. Ja, men det är ju Dungeons & Dragons 3.5. Ja, men vad fan gör man i Ninja Warrior? Är det någon sån här, är det typ europeisk wrestling? Ja, Adam Alsing var programledare för svenska Ninja Warrior. Okej. Ninja Warrior är en hinderbana. Ja, så det är som Tough Viking. Det går bra nu. Vi ska lyssna på... Jag tror vi har någon mer... Har vi inte någon mer nassa musik? Jo, en äkta feminist har vi här. Nu börjar den blanda in lite så här... lite andra instrument. Kanske lite andra ljud. Jag tänker att kringlan kanske kan finna inspiration här. Förlåt, Hoppnobs. Helgen äkta feminist.
Jag är kyrlös kommunist. Nej, för fan, jag orkar inte. Förlåt, nej. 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 Nazist från SM. Högern kan inte mima. Ah, den känslös kommunist. Det är jättekul. Jättekul alla 500 gånger. 500 000 gånger vi har sagt det. Jens Galman i alla fall. Han håller på som han är. Han har veckans valfläsk som jag sa. Veckans valfläsk är bland det värsta jag sett. Som vi har Kringland och Otto kanske kvar här. Så tänkte jag att vi ser ett avsnitt till. Sen behöver vi lite ögontvätt Nosse. Så avslutar vi där. För idag var det wild. Vi har haft kul, men det var wild. Jag som trodde de skulle sjunga om vad de tycker om feminister. Nej. Nej, de bara sjunger så här. Jaha, och skap i NATO. Nu jävlar. Det är dags för veckans valfläsk. Yes! Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Utrikesminister Ann Linde säger sig vara fortsatt tveksam till ett svenskt medlemskap i NATO. We have oaked snålskjuts på NATO for many years, säger hon till veckans valfläsk. Besides and actually, USA is capitalist and in Sweden we're social democrats. Slut citat. Och det skulle alltså Gud, läsas roligt. Fonetiskt för att göra utrikesministern rättvisa. Sveriges Television meddelar att man anställer en fast så kallad mannen på gatan. Efter upprepad kritik om att statstelevisionen så ofta lyckas intervjua vanliga människor på gatan som sedan visar sig vara vänsterpolitiker så väljer SVT nu att tillsätta en tjänst med en permanent mannen på gatan som kan uttala sig i alla upptänkliga frågor. Tjänsten går till Vänsterpartiets Ali Esbati. Miljöpartiets Per Bolund turnerar samtidigt i Kina på sin trehjulingsturné för klimatet. Han beräknas återvända till Sverige runt 2042. Veckans valfläsk kan meddela att Sverigedemokraterna... Det här är veckans valfläsk. Det är typ... Jag vet inte. Det är Jens Galman som har gjort en parodi på ett... nyhetsprogram och det är Jens Galman som har skrivit de här manusen. Ja, det här ska vara roligt. För det är Jens Galman som har skrivit det. Det är jätteroliga skämt av Jens Galman. Mattias Karlsson döms till dagsböter efter att ha vägrat lämna en thai-restaurang i Lessebo med buffé till fast pris trots att restaurangen hade stängt. Och så fler... Haha. Mattias Karlsson är lite rund. Eller något. Men det är väl Jimmy Åkesson. Telegram. Regeringen planerar för en supermyndighet som ska kunna betala ut fler bidrag för att kompensera det höga skattetrycket. Myndigheten beräknas sysselsätta 10 000 tjänstemän och kosta cirka 100 miljarder årligen. Slutligen kan vi meddela... Vänta, vad var skämtet? Alltså, oftast har de ju åtminstone en dum jävla slutkläm, eller? ...att kunna betala ut fler bidrag för att komma till fast pris, trots att restaurangen hade stängt. Och så fler telegram. Regeringen planerar för en supermyndighet som ska kunna betala ut fler bidrag för att kompensera det höga skattetrycket. Myndigheten beräknar sysselsätta 10 000 tjänstemän och kosta cirka 100 miljarder årligen. Slutligen kan vi meddela att Miljöpartiets Märta Stenevi kommer att spela huvudrollen i SFs nya storsatsning Dagmar. En spelfilm om Dagmar Ebbesens liv. SFs vd Adebowale Boateng säger via tolk till veckans valfläsk att Stenevi är perfekt i rollen. Hon har den där beskäftiga sakkärringskarisman som inte går att köpa för pengar. Slut citat. Och så sporten.
Riksidrottsförbundet meddelar att flera sporter kommer att öppna för att kvinnor som bytt kön till män också ska få tävla mot män. Först ut är basket. Riksidrottsförbundets ordförande Brutus Putin... Jag behöver inte höra mer på det där. Varje avsnitt vi har kört nu, vi började med avsnitt typ 17. Så gick vi tillbaka till avsnitt 16 och 15. Och sen gick vi ner till avsnitt 1, 2, 3 tror jag. Ja, 3. Och alla innehåller något form av transfobiskt skämt. Om hur män ska spöa ihjäl kvinnor. De hade ju det där skämtet om att typ transkvinnor bara slog ihjäl sina motståndare och grejer. Man bara... Myras terapikanal finns i simpörnan. Om du typ vinka typ i Ingemansland så ger jag dig rollen verifiera fluffy så kommer du in och får prata av det. vad skulle vi... Vi behöver inte se mer av det här. Det här är trash. Jag har gett det här till Max. Det är bättre att han ser det. Så slipper jag plåga er. Alltså jag vill se någon jävla dumt Haunted House-skit. Känner jag. För att avsluta den här streamen. Jag tycker det är jättekul att ni har kommit hit. Tack för alla followers idag också. Och som sagt, tack Peter V Live för en raid. Jävligt nice. Jävligt nice. Men jag blir gärna fluffy boy. Ja. Slå en pillevink i Ingemansland där, bara så tagga mig där inne så löser jag sen så jag inte glömmer bort det, för annars kommer jag göra det. För jag kommer... I alla fall, alla ni som har varit här och sett allt det här idag, plus det här rabbit holet jag hittat som jag inte hade räknat med. Så vi har gått igenom Christer Thelins mordiska turné mot Miljöpartiet, och vi har gått igenom Jens Ganmans totala haveri. Och Aron Flams totala haveri. Jag har dessutom live kallat på Twitter då, att sagt till Aron Flam att han ser ut som en påse skridskor, så det är en win. Och vi har lyssnat på nationalistisk pissmusik. Så ni får den här av mig. Ni är hjältar. Tack så mycket för att ni kom hit. Jag har utsatt er för skitmycket. Vi ska köra lite ögontvätt nu. Det innebär att vi går iväg ifrån allt horribelt. Förutom värmen, vi kan inte undvika den. Och kolla på lite wholesome skit precis innan vi avslutar. Så att vi slipper av mardrömmar när vi går och lägger oss. Nu ska vi se. Nossa har någonting här. Okej, okay. Vi ska se den här. Det är någon reaction. Okej, okay. Sånt här är alltid lite kul. Nej. We had a request. Vi ska reacta på någon som reactar. På eventuellt någon som reactar, jag vet inte. Apparently, the do threw fan flames and two guitars same time. Are you guys serious? Oh man. Okay, well, we're gonna check it out. See what the do been up to. It's been a while. We haven't had the do on stream for a while. We'd love to get the do back here on stream. Let's see what he did. Here's the video. If I click on this, it's better be something good. Better not. Han är salty. Yo, I was not expecting two guitars. Let's go, man. Hell. Bro, why is everyone in Omega so good at playing instruments? Exactly. Yep, that was, bro.
Has he got a Michelangelo sawtooth guitar? Hey, how come he's got one and I don't have one? Wait a minute. He's got one of them too? Am I the only one who hasn't got one? Me and Michelangelo need to have a chat. This is sawtooth Michelangelo signature. I swear I know. This is. Let's see what he's got to say. Want to hear a song on it? I've been working on this song called Through the Fire and the Flames. You heard that? Okay. Yeah. All right, let me know what you think of my progress of it. Wait, where's this? Starts. Okay. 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 You know, like the intro? Yeah. It's tough, hard. Man. It's a hard song. Yeah, I know. I've heard it, but I haven't, like, actually heard anybody play it, though, so, you know. I don't really I can know. If you want me to. Oh, shoot! Oh, for fuck's sake, come in. Oh, my God! Oh, my God! Oh, dude. I lost my headphones. What's happening? That is awesome. That is bra. Alright, hello. I'm back. Yo, your headset fell off because you were doing it too good. I lost a little control, man. That's my bad. I gotta give it to Do, man. He always come out with some creative shit. That is so funny. I wonder how he tuned that to make it that way. He must did like an open string tuning or something to make it that way in that key. It's actually kind of funny. It's pretty cool. I can't believe he's got a Michelangelo double neck guitar. I'm really jealous now. First of all, jealous. I got slapped by Hungry to full stunning to that fake at us. I'm also like, I got to... Skitsur över att han har den där gitarren. Hello Kitty guitar, now I'm jealous of his double neck guitar. Me and Mikey gotta have a call, man. I can't believe even the dude got one. I don't have one. Yeah, we gotta bring the dude back. What do you guys reckon? Do you think we should get the dude back? Yeah. This time we're gonna go battle again. We're gonna jam out, play some guitar. Alltså grejen är såhär, jag kan verkligen känna såhär att den där gitarren, den sån här grej som varje gång han är ute och super och han dricker lite för mycket så ramlar han alltid in på diskussionen om att den andra personen har den jävla gitarren. Och att det är orättvist. Det känns som det är som en jävla återkommande tema. Alltså gitarren i sig är ingen grej. Alltså du kan inte använda den förutom till det som är väldigt speciellt just för den då. Men jo, de finns. Men jag kan tänka mig att han sitter där på en efterfest och så bara, jag ska visa en video nu. Så visar du en video nu. Den här gitarren. Varför har han den? Varför inte jag? Jag kan verkligen se det framför mig. Jag hade ju en kille som var skitsur över att han inte hade min gitarr. För han hade en Ibanez-samling. Och min är inte en... Alltså en officiell Libanes gitarr på det sättet. Det är en Libanes men en prototypmodell. Han skits ner över att jag inte sålde den till honom. För det är en modell mellan två andra modeller typ. När han försökte betala, jag kommer inte ihåg hur mycket. Alltså, man tänker så här, men du fyller pratar nu, klockan är 6 på morgonen. Och han bara, 16 000. Jag bara, men jag har inte ens, nej. Nej. Nej, du ska inte förlora din fru över att jag har en Ibanez gitarr du inte har. ska vi se. Bara en mysig liten musikvideo. Ska få kontrollera den ändå. Även när jag är lite på nosse så... Okej, nu ska vi se, den är så kul. Och nej, if this turns to shit, skyll på Nosse. Bra skit alltså, vänta. Okej, vi kör en sista låt, det blir på mig. Och sen så säger vi hej då för ikväll. Men jag tycker att det har varit kul ikväll, eller vet inte kul. Det är alltid kul att hänga med er i alla fall, så slipper jag sitta och bli insane själv. Dessutom har jag lyckats sprida den jävla järnmasken till Max, vilket är... Det är jag nöjd med.
Det är nöjd över. Han kommer inte släppa det. Vem var det som länkade till den showen? Var det Kevin eller vem var det som... Fan var det som länkade till veckans valfläsk? Okej, ja. Mia hjälte. Nu har det spridit sig till hela vörthuven. Nej, okej. Det var inte Mia som... Men fan var det som gjorde det? Var det bara någon som bara random droppade... Vi hörs nästa vecka allihopa. Jag hoppas att nyheterna håller sig lugna i helgen. Glöm inte bort att Käbbel är imorgon. Förhoppningsvis. Och att Myra streamar på söndag.